Ja, Sam, den här filmen har vi ju väntat på ett tag. Vad tyckte du? Ja, om jag får lov att damma av en gammal goding. Holy shit! Alien Romulus är regisserad av Fede Alvarez. Det är dags för en ny installation i Alien-franchisen. Allt jag kan säga är håll för munnen. Jag skulle inte säga att jag är super fan av Alien-franchisen. Men det är ju en franchise som är väldigt effektiv och har en jättestor fanbase. Och den första filmen, jag menar, inte nog med att den är en jävligt bra sci-fi-rulle. Det är en extremt effektiv skräckfilm också. Ja. En av de bästa, skulle jag säga. Den kom med någonting verkligen nytt. Och det gjorde även uppföljaren. Kom med någonting nytt. En av de bästa uppföljarna som gjorts. Ja. Sen har det ju kommit andra installationer. Alien 3, det hände väldigt mycket på inspelningen där tydligen. Så att den blev inte lika väl mottagen. Sen kom 4. Jag gillade 4 när den kom. Ja. Jag vet inte, alltså, jag tyckte ändå de var underhållande. Men det är mer typ en komedi. Ja, alltså, jag vet inte vad jag ska kalla det för. Vad coolt att se aliens simma i vattnet. Ja. Det jag minns. Och basket. Och att Ron Perlman skjuter en spindel. Precis. Sen var det planerat en trilogi. Prometheus och Alien Covenant. Ja. Och nej, de tjänar inte så bra så vi skrotar det. Väntar typ några år och så gör vi Romulus. Ja, alltså Prometheus och Covenant verkar ju ändå ha delat folk i olika läger. Alltså Prometheus, de försökte ändå förklara lite grann om var de här aliensen kom ifrån. Och vilka som var the engineers. Jag kan inte säga att jag har jättefond memories av Prometheus. Jag tyckte den var helt okej. Men det är för att jag inte är så die hard fan. Nej. Så för mig var det mest bara så här, ja men jag får se lite av Alien-franchisen igen. Prometheus minns jag att jag tyckte om. Covenant, inga minnen överhuvudtaget. Så vi är inte superfans av den här franchisen. Nej, men å andra sidan så men både när Prometheus kom och Covenant skulle komma så var det så här, man hoppas ju så starkt på att det här ska bli liksom någonting som ändå levererar någonting som vi vet att den här franchisen kan leverera. Första gången som jag snubblade över trailern så gick jag förbi här liksom lite snabbt bara och blev så här, fan det här kan ju faktiskt bli bra. Alltså så, på bion? Ja, den här bion? Ja. Okej. Jag gick bara förbi och hörde ljudet, jag var tvungen att springa och göra någonting annat så bara, vänta, det här okay. För jag hade inte tittat på trailern. Så gick jag hem, satte mig vid datorn och bara, nu måste jag verkligen sätta mig ner och liksom titta på trailern för att nu vill jag liksom bygga upp förväntningar. Och direkt när jag hade sett klart trailern, då var det så här, say what? Kan det vara årets sämsta film? Så börjar man läsa kommentarerna. Alla kommentarer bara är det här typ Alien High School. Bara kids med typ. Eller ja, folk i typ 20-25 års ålder. Jag vände mig faktiskt till Sebbe under filmen och sa så här, fan vad unga de är. Är det vi som är gamla? Sebbe skakade mig på, nej vi inte. Men jag kan säga så här att jag kände inte riktigt av att de var för unga. Det fyller en funktion, deras ålder. Inte för att gå in allt för mycket på detaljer så är det så att de här är kids av en anledning och det är att deras familjer har ju bott på den här gruvplaneten som typ ägs av Weyland-Yutani. Och där är det så här att om för mat och husrum så behöver du typ lägga ner 12 000 timmars jobb i gruvorna för att komma liksom därifrån överhuvudtaget. Och de här kidsen är lite så här, det är ett gäng busungar. Självklart så ska de ju besöka ett skepp. Ja. Och det händer ju saker. Ja. Vad tror ni händer där? Det kommer en clown. Ja. Space clown. En snigel. Nej, men det är ju självklart att det är våra kära aliens. Kompis. Med pussmunnen. Varje gång en alien bryter ut ur ett bröst så tänker jag alltid på så här gammal så här parodifilm. Jag tror det var Spaceballs. Den kallades. Hello my baby. Ja, alien började dansa. Vill du börja med vad du tyckte eller ska jag börja med vad jag tyckte? Men jag börjar då. Okej. Jag kände ingenting. Okej. Alltså helt så här, jag kände mig inte arg för att jag tyckte den var dålig. Jag kände mig inte glad eller lycklig för att den var bra. Jag tyckte inte den var liksom intressant, spännande, rolig. Du vet, jag var bara så här flatline, typ. Bara så här, ja. Alltså jag bara satt och tittade. Det var liksom ingenting i det här som jag varken ogillade eller gillade. Ha. Fan om vi kan ha olika upplevelser du och jag. Aha. För att min upplevelse var helt annorlunda. Okej. Jag tyckte den var jättebra. Okej. Alltså inte nödvändigtvis som film. Utan nu snackar vi om effektivitet när det gäller spänning och intensitet. Vi vet vad aliensen går för, inga konstigheter. Och ärligt talat, när man ska göra en sån här ny alien-film, du kan inte repetera gamla grejer på ett helt
obvious sätt. Nej. För då kommer folk bara, du har snott det där. Den här världen, det är ett parallellt universum. Det är inte vår framtid. Det är liksom, alltså, vi har ju FaceTime som är bättre än deras jävla video och samtal. Så man får liksom acceptera det smutsiga i den här världen. Lite mer så här Blade Runner-aktig värld om man säger så. Så estetiken tycker jag satt och den var lite mörk, men filmen ska vara mörk. De är fucking ute i rymden. Det finns inte så många ljuskällor i rymden. Så man kan inte se allting. Fast jag tyckte att det var lite irriterande över att jag inte såg allting. Estetiken kan jag delvis hålla med om. För att det kändes som att de hade byggt upp det här från filmen från 70-talet och 80-talet. Att det var så här, de visste inte vilken framtid 2024 skulle vara. Ja. Så de kunde inte bygga upp det. Ja. Så de har liksom använt sig av vad vi trodde att framtiden skulle se ut. Alltså, jag tyckte det var liksom rätt snyggt. Sen kändes det lite som att det var så här, vänta ett tag, vi ska göra det mer B. Häng såna här rör i taket så att det ser ut som att det är mer trashigt än vad det är. Jag vet inte, det kändes som, tänkte att de gör ett rum på typ spökhuset på Gröna Lund som ska se ut som en alien franchise-grej. Det såg ut så. Alltså, det ser faktiskt ut som man är på ett rymdskepp i Alien-världen. Det kan jag faktiskt ha rätt i. Det ska jag inte säga någonting om. Skådespelarinsatserna, jag tyckte de ändå var okej. Det var ingenting som var liksom Sigourney Weaver. Ingenting här är Sigourney Weaver och det bara är så. Men det är som Jamie Lee Curtis också, eller liksom Linda Hamilton. Det är så att du kan inte slå det. Det spelar liksom ingen roll. Men jag tyckte filmen ändå på ett effektivt sätt fick mig att bry mig lite grann om de här karaktärerna. Och det ska man, det har vi sagt 1000 gånger förut, det måste man göra om man ska se på en skräckfilm. Man behöver bry sig lite grann i alla fall. Våran hjältinna spelas av Cailee Spaeny, som vi såg i Civil War. Hon gör sin roll bra, tycker jag. Min favoritinsats spelades av David Jonsson. Hej David. David Johnson spelade Andy. Vad kallas de för, robotar? Ja, men jag satt och tänkte på det också. Är det... Synthezoid? Jag kommer faktiskt inte ihåg. En syntetisk människa? Ja. AI, en sån där robot. Jag tyckte det var en frisk fläkt om man tyckte om den karaktären. Absolut, och inte nog med det, alltså det är så här, skådespeleriet, vi ska inte säga vad det var för någonting som hände i filmen, men det är somersaults i skådespeleri den här skådespelaren begår, om man säger så, i den här filmen. Mycket imponerande. Fede Alvarez har gjort en annan film som ni kanske känner igen, och det är You Don't Breathe. Han har skrivit en del skräck också. Texas Chainsaw Massacre, Evil Dead från 2013. Det är några grejer. Han håller sig här i skräckgenren. Men med det är aldrig topp. Nej, alltså... Det är inte så här, shit, nu vill jag se en ny Fede Alvarez-film. Don't Breathe är ändå en milstolpe, kan man säga. Ja, visst. Nej, men som sagt, jag kände tyvärr ingenting för den här filmen. Och jag var inte heller jätteuttråkad på grund av det. Det var bara att jag bara satt och tittade. Det kanske är ett jättetråkig sak att säga. Ska ni lyssna på mig istället? För att jag kände en del med den här filmen. Jag blev skrämd vid ett flertal tillfällen. Jag tycker filmen var effektiv i sin skrämseltaktik. 2, jag tycker filmen gjorde väldigt många originella saker. Så här, saker och ting som jag inte trodde att jag skulle kunna se på film med aliens. Men hur mycket kan man göra med dem egentligen? Men filmen gör ändå lite saker som jag tycker är innovativt och löser sina problem på ett bra sätt. Jag tycker filmens musik var rätt bra. Det var intensivt som fan, och det här liksom påminner på något sätt om typ en Christopher Nolan-film i intensitet. Filmen tog inga pauser. Den bara körde på, och när du trodde att den var klar så fortsatte den köra några minuter till. Mitt hjärta var uppe i halsgropen hela tiden. Inte för att jag nödvändigtvis brydde mig om karaktärernas öden, utan snarare så här, fan filmjävel, du låter mig inte andas. Men i det här fallet så var det bra. Så här, om jag skulle jämföra med en annan stor franchise som bara var på väg totalt utför mot slutet, är Terminator-franchisen. Där blev jag nästan lite arg på Dark Fate och alla de där filmerna. Det var så här, ja men lägg av, ni bara, alltså det går inte längre. Här är jag inte arg. Men jag är heller inte jättelycklig. Jag är lycklig till en viss del, för jag tror dels kommer den här filmen gå bra. För mig är det en absolut rekommendation. För att varför? Jo, för att det här är en av de mest så här, spännande, skräckinjagande, intensiva filmupplevelser jag har haft på ett bra tag nu. Vi har recenserat många skräckfilmer, du och jag. Och för mig, det är inte många som har gett mig den här känslan. Nej. Och det är liksom en påhittad värld. Alltså det är så här, det här ska man se på bio. Om man nu vill få en intensiv upplevelse, gå inte och kolla på en jävla svensk skräck som inte är bra, utan kolla på den här istället. Att Sebbe inte är arg, det är en rekommendation från hans sida.
Ja, någonstans faktiskt. Men du blir ju aldrig skrämd av skräckfilmer. Nej, men för den sakens skull behöver det inte betyda att det inte är bra. Det är sant. Men jag hoppas att Sebbe någon gång i framtiden blir skraj igen, så får ni väl gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Visste du att jag skulle göra det? Nej.